Jag har ju nu haft i 2 framträdanden här och det gick jättebra, så att passa på att ta lite foto så där. Fota lite grann utav varje. Väldigt speciella måndag, så att just det där måndag som man ser just här nu på när jag filmar här nu då, så att det är ju då, ska vi se, 31 mars just nu då, klockan är 17.08. Klockan nu när man ser just det här nu då. Och det är torsdag. Så att då temperaturen är väl, alltså det nu visst är sol på det där satta förstås. Det kanske går sig lite mer värme, men det är nog det är väl kanske några plusgrader i solen nu. Och det är skönt. Så att så jag passar på att åka lite grann nu innan solen går ner ännu mer, så att det är skönt att passa på nu då, så att ja, men ha det bästa allihop och vad är de med. Hej, hej. Ja, det var... Det börjar på mörkna här på kvällen då, så att jag ska faktiskt bort till Salekapellet. Jag tänkte nu jag köra lite instrumentalt här som jag gjorde förr på en elorgel med tända ljus. Så att jag tänkte det skulle få bli lite mörkt så här på kvällen nu då, så att det blir lite så stämnings... rik stämning då liksom. Så att då... tanka mån. Vi ser man mätta nu hur den blir. Ja, det är den klaraste kväll. Jag ska åka iväg och tanka mån direkt. Så att det lyser upp fint här nu när solen har gått bakom bergen nu, så att jag ska bort till kapellet, så att ha det bästa allihopa, vad är de med?